Hejsan! I den här presentationen berättar jag om 7 nyckelord som jag tycker är viktiga för universell utformning. Jag höll föreläsningen i samband med att Jönköping firade att de hade vunnit det prestigefyllda priset European Access City Award. Grattis igen Jönköping, jätteroligt att ni vann. Nu kör vi! Tack så mycket och stort tack för möjligheten att vara med här idag. Och grattis Jönköping, jätteroligt att ni vann. Jag har tagit på det guldiga puffskyddet på mikrofonen dagen till ära. Jag heter P.O. Hedvall och jobbar på institutionen för designvetenskaper vid Lunds universitet. Där jag leder en forskargrupp som heter CERTEC. Och det vi gör på CERTEC är att vi jobbar med frågor som rör tillgänglighet, delaktighet, inkludering kopplat till teknik och design på olika sätt. Jag tänkte idag som ett slags sätt att svara på vad är universell utformning och varför är det viktigt att stanna till vid 4 känslor, 4 nyckelord som jag tycker är viktiga när det gäller universell utformning. Om jag kan få nästa, tack. När jag var doktorand så hade jag Bodil Jönsson som handledare. Och hon sa en hel del olika saker som stannade i mig. Bland annat så sa hon att sådana tankar är bra att tänka med. Och när det gäller universell utformning så tror jag det är viktigt just det att vi behöver bra tankar att tänka med. Jag tänkte börja med ett nyckelord här där det står jämlikhet. Här sitter en man och funderar på jämlikhet. Om jag kan få nästa. Jag tänkte börja med en historia från mitt eget liv. Där jag själv var inblandad i en situation. Jag har på bilden ett foto. Klockan är 8:26 på morgonen. Jag står utanför ett hotell och ska vara med på en dag om delaktighetsfrågor. Hade vi varit tillsammans i samma rum nu så hade många av er sett att jag använder rullstol sedan en olycka för många år sedan. Och nu när vi är i det här digitala formatet så får jag ju berätta det. Så jag står utanför det här hotellet och funderar på hur jag ska kunna komma in. Som ni ser så har de gjort fint. De har rullat dit den röda mattan. Men den röda mattan leder ju fram till 2 trappsteg. Så hur ska jag göra för att komma in? Där finns ingen information om det. Så efter några minuter så får jag be någon som passerar att gå in och fråga om mina vägnar. Om man nu använder rullstol, hur gör man då för att komma in? Och då visade det sig att det finns en ingång. Den är runt hörnet, den är låst, men vi kan gå och låsa upp den. Och jag kommer in och jag är med. Så på det sättet så är ju hotellet tillgängligt rent mekaniskt. Men det är ju en väldigt utpekande och exkluderande tillgänglighet som sätter mig i en sårbar situation. Jag brukar ibland kalla det för exkluderande tillgänglighet. När det här hotellet byggdes så smittades det av sin samtid. Det byggdes 1907. Och när jag jobbar med design och bland annat universell utformning så tänker jag mycket på det att allt som vi skapar, vi människor, bär på värderingar. De blir så att säga barn av sin samtid. De bär på inbyggda värden som attityder, normer och förväntningar. Nästa. För genom livet så möter vi mycket design. Efterhand som vi gnuggas mot samhället så växer vi in i samhället samtidigt som samhället växer in i oss. När ett barn föds så är det väldigt mycket i samhället som det inte har träffat på än. Till exempel alfabetet. Men efterhand som barnet växer upp så lär många barn sig läsa och skriva. Och börja bidra till samhället. Och i takt med det så kryper också alfabetet in i barnet. Och så tror jag det är med all design som vi möter genom livet. Att det är inte bara så att vi möter det, utan den kryper in och blir en del av oss. Den är med och formar, vem kan du vara? Vem kan du bli? Vilka berättelser om dig stöttar samhället? Nästa. Det finns en intressant föreläsning på TED
på internet som heter Faran med en enda historia, eller The Danger of a Single Story, av författaren Adichie. Där hon berättar när hon växte upp i Nigeria. Hon berättar om sitt liv. Hon började tydligen läsa och skriva väldigt tidigt. Och läste redan när hon var 3-4 år och började skriva egna berättelser när hon var 5-6 år någonting. Men så säger hon en sak, att när hon började skriva egna berättelser så fanns det bara vita människor med dem. För att alla de böcker som hon hade läst, i dem fanns det bara vita människor med. Jag tycker det är en sån intressant och skarp poäng. Det är en ganska kort föreläsning, men Faran med en enda historia. Där säger hon bland annat att våra liv och vår kultur är komponerade av många överlappande berättelser. För mig är det här som universell utformning kommer in. Nästa. Som ett sätt att stötta de här många överlappande berättelserna. Som att stötta samhället i att vi ska kunna ha många olika berättelser. Att vi inte ska låsa fast varandra i för tajta narrativ, för tajta berättelser. Jessica har ju redan berättat om rådande funktionshinderpolitiken. Så att jag kommer bara att gå igenom det väldigt snabbt. Vi kan hoppa vidare till nästa bild. När det gäller definitionen av universell utformning så är det två saker som jag tänker är viktigt att stanna till vid. Den lyder ju: sådan utformning av produkter, miljöer, program och tjänster att de ska kunna användas av alla i största möjliga utsträckning utan behov av anpassning eller specialutformning. Jag har gulmarkerat det sista där. Utan behov av anpassning eller specialutformning. Att det handlar om att göra rätt från början. Att redan från början siga in ända ner i tårna. Att människor är olika. Att det är något genuint mänskligt. Att var en av oss är olika. Och att vi befinner oss i många olika situationer genom livet. Jag har också gulmarkerat ordet utformning för att markera att det handlar om ett görande. Jag ser inte universell utformning som en särskild sorts design. För mig tänker jag precis tvärtom. Att det handlar om tankar, kvaliteter som behöver komma med i all design. Att det handlar om helt vanlig design. För alla. Nästa. Nästa tanke. Flexibel. Nästa. Genom livet så träffar vi på mycket design. Men det beror ju på, genom livet vill vi ha olika design runt oss, vi behöver olika design. När man hör ordet universell utformning så blir det lätt att man förstår det som att vi behöver en enda design. Att det handlar om en storlek som ska passa alla. Jag har med ett foto här på ett par skor. Tänk om det bara fanns en enda skostorlek och en sorts skor. Det skulle ju bara passa en liten del av befolkningen under en viss del av deras liv. Så vi har mycket flexibilitet i samhället redan. Det är bara så att vi kallar inte det för universell utformning. Och det spelar inte så stor roll, tänker jag. Nästa. För mig är de två viktigaste tankarna i universell utformning jämlikhet och flexibilitet. Att när det gäller jämlikhet och design, att inte särbehandla människor. Att inte låsa fast människor i historier som bygger på särlösningar och särskilda omvägar som skapar oflyt i livet. Utan som här, jag har med ett foto på en automatisk dörröppnare. En automatisk dörröppnare öppnar sig för alla. Oavsett vilken ålder man har, om man råkar sitta ner eller om man går, så öppnar den sig för alla människor. Det är inte så att att den tvingar några människor att ta en särskild omväg. Nästa tanke är då flexibel användning. Som vi har, som jag sa, skor, vi har höj- och sänkbara skrivbord. När vi hoppar in i en bil för första gången så måste vi skita sätet framåt och bakåt. Varför måste vi det? Jo, för att alla har en längd, men den är inte samma. Därför så måste vi kunna justera sätet i bilen så till den längd som vi har. Om man kopplar ihop de här två tankarna, flexibilitet och jämlikhet, så brukar jag ibland säga att flexibilitet öppnar upp för olikhet och mångfald. Nästa.
Nästa tanke, samskapad. Jag har med en bild här på en slags tänkt befolkningskurva. Det är ju en förenkling som så många illustrationer är. Men den är tänkt att illustrera att vad har vi mest att lära runt vilken flexibilitet som behövs. I den här befolkningskurvan så befinner sig de flesta människor på mitten. Och mer i ytterkanterna, i marginalerna, där finns några människor. Och vad har vi mest att lära oss om vilken flexibilitet som behövs? Jo, i ytterändarna av användning. Dan Formosa, som är designchef på en byrå, designbyrå som heter Smart Design, har sagt att om vi förstår vad ytterligheterna är så sköter mitten sig själv. Och så tror jag det är i många sammanhang att det är viktigt att rikta blicken till ytterändarna, i marginalerna. Både bland de som redan finns med i ett sammanhang, men som kanske sliter en del med det. Men också de som inte finns med. Det är alltid relevant att ställa frågor som, vem arbetar inte här? Vem studerar inte här? Vem äter inte här? Och varför i så fall? En illustration på det sättet att tänka är en webbplats som heter 880 Cities. 880 Cities. Där man jobbar med stadsutveckling med 8-åringens ögon och med 80-åringens ögon. Jag tycker det är ett intressant sätt att tänka. Nästa. Universell utformning innebär ju en rörelse bort från utpekande och stigmatisering av så kallade särskilda grupper. Utan att utgå från att alla är olika. Att undvika en känsla av vi och dem. Jag har här ett foto på där jag står och tittar in genom en glasdörr. Detta är i Lunds kommuns nya kommunhus Kristallen. Där finns en entré där det finns en vanlig slagdörr och in till den en roterande dörr. Så i grund och botten en ganska så flexibel entré. Men sen på slagdörren så har man satt upp en skylt där det står endast exit för och sedan bild på en rullstol och på en bebis. Och då brukar jag lite retoriskt fråga, var ska då föräldrarna gå? Ska de skicka barnet genom den här slagdörren och själva ta den roterande dörren? Eller hur är det tänkt? Anledningen till att jag tog med den här är för att peka på att den skylten där skapar en slags separation. Den skapar att vi och dem i vad som från början var en ganska så flexibel ingång. Nästa. Jessica var ju inne på det här med att arbeta systematiskt och att universell utformning handlar om en slags ständig förbättringsprocess och att det är viktigt att våga prioritera. Jag tror också det, att det är viktigt att bli specifik. Nästa. Och där, när det gäller att bli specifik, så är det extra viktigt med samskapande. Där finns en väldigt stor underutnyttjad kraft för att kunna bli specifik. Jag har med en historia här som jag själv tycker ganska mycket om. Som är väldigt bygger på en snäv berättelse. Det finns någonting som heter specificitetens paradox, eller the paradox of specificity. Det handlar om post-it-lappen och hur den kom till. Företaget 3M hade uppfunnit ett lim som hade egenskaperna att om man satte fast någonting med det så kunde man ta loss det igen utan att det lämnade några märken. Men de visste inte riktigt vad de skulle ha det till, så de arrangerade några brainstorming-workshops. På en av de workshopparna så var det med en man som sjöng i kör på söndagarna. Och han irriterade sig på att hans bokmärken ramlade ut av psalmboken när han bytte från en psalm till en annan. Och rätt vad det var på en av de här workshopparna så klackte till i honom att ja, men med det här limmet så skulle jag ju kunna sätta fast mina bokmärken så de inte ramlade ut och ändå flytta dem utan att det blev massor med märken i psalmboken. I den här väldigt snäva historien och att förstå sig på den situationen, hur det var för honom att sjunga kör, så föddes en väldigt bred mainstream-produkt, post-it-lappen. Det finns många sådana liknande historier som brukar lyftas fram när det gäller funktionsnedsättning, funktionshinder.
som textning av videos, ettgreppsblandaren och så vidare. Men jag tycker det är viktigt också att titta på att det här är ett mönster som går igen när det gäller all design. Att vägen till bred användning går ofta via det väldigt specifika. Och att samskapande är ett sätt att bli specifik. Nästa. För när vi jobbar med alla som uttryckt målgrupp, så alla är ju en lite knepig målgrupp. Ibland kan alla ha en tendens att istället för att framhäva olikhet, att det döljer olikhet. Och att det blir en slags väg, bakväg hit. Att vem är det här till för? Ja, det är till för alla. Då har man ju sluppit att säga något om någon. Så ja, det är viktigt att fylla alla med innehåll. Och där är samskapande en nyckel. Nästa. Universell utformning har ju kommit att komma in i Sverige som en förståelse av att det handlar om att göra rätt från början med hjälp av universell utformning. Det vill säga det är proaktivt. Det är ingen efterkonstruktion utan det behöver finnas med från första början. Här har jag med ett foto från vår pågående forskning ihop med Göteborgs stad. Det är från en av parkerna i Göteborg. På bilden syns en hårdgjord gång. Det är längs en trottoar som går längs en väg. Och på ena sidan finns en park och på andra sidan finns vägen. I ytterkanterna så är det smågatsten medan den vägen där de allra flesta går. Där har man hårdgjort med större stenplattor. Det här är inte den mest perfekta miljön, men jag lyfter fram det för att illustrera en tanke. Och det är det att universell utformning handlar om att jobba med huvudlösningen. Där de flesta går. Eller att det inte handlar om särlösningar. Även om vi alltid kommer att behöva vissa särlösningar. Som jag sa så använder jag en rullstol. Och även i det mest öppna och inkluderande samhälle som jag kan föreställa mig. Så kommer jag fortfarande att behöva något sätt att ta mig runt i samhället. Just nu är det en rullstol. Om 5-10 år kanske det är sån här exoskeleton. Med skelett som man tar på sig istället för rullstolar. Jag vet inte. Vi får se. Men poängen här kopplat till universell utformning är att det handlar om att jobba med huvudlösningen. Och att för att kunna göra det så är det viktigt att ha med universell utformningstänkandet redan från början. Nästa. Nästa är holistiskt eller helhetsinriktad. Nästa. Vi har ju tre begrepp som jag tror är väldigt viktiga att vi håller i huvudet samtidigt. Utöver universell utformning så har vi även tillgänglighet och användbarhet. Tillgänglighet har ju fokus på, om du tar nästa, tillgång och tillträde. Så som det lyfts fram i konventionen åtminstone. Och med tillgänglighet så det är ju ett begrepp där vi har mycket kopplat redan i form av standarder. Det är ett mätbart begrepp som vi har stor vana vid att jobba med. Och med det så får vi veta vissa delar av vad som kan vara viktigt. Utanpå det kan vi lägga en bubbla av användbarhet. Som då mer tar personens perspektiv och som traditionellt sett har handlat om ändamålsenlighet, effektivitet och tillfredsställelse. Men där, när det gäller användbarhet så har det vuxit fram under de senaste 10-15 åren. Hela användarupplevelsen, hela user experience-fältet har ju vuxit fram som en jätteintressant tillgång. Så med användbarhet så kan vi få reda på ännu mer om vad som är viktigt. Och till det lägger vi nu då ytterligare en bubbla. Universell utformning. Som då har fokus på jämlikhet, icke-stigmatisering och intersektionalitet. När universell utformning för cirka 10 år sedan började få riktig spridning i Sverige som begrepp så höll det på att bli synonymt med tillgänglighet. Och att man skulle byta ut tillgänglighetsbegreppet mot universell utformning. Det blev det som tur inte så. Utan istället att vi har kvar tillgänglighetsbegreppet och det behöver vi verkligen ha liksom användbarhet
och att de här tre begreppen, att vi bör se dem som en helhet som hjälper oss att få syn på vad som är viktigt, fast men på lite olika sätt, med lite olika fokuspunkter. Nästa. Och den sjunde och sista, intersektionell, att ojämlikhet har många grunder. Den här personen, ett skelett som tänker, har väntat länge på att det ska hända, kanske. För mig så håller vi på att vi är mitt inne i ett tankeskifte som handlar om att efter att ha arbetat med tillgänglighet för personer med funktionsnedsättning, bara i stort sett, så att det sker en skifte mot att förstå vem är tillgänglighet till för? Ja, det är till för alla. Så från tillgänglighet för personer med funktionsnedsättning till universell utformning, inkluderande utformning med alla som målgrupp. Nästa. Här är en bild från vår forskning i Göteborg igen. Och här är ett foto från ett område som heter Kvillebäcken. Det är ett café där de är i ett alldeles nybyggt område. Det finns gott om plats utanför. På bilden finns det ett trappsteg in. För där är en höjdskillnad på kanske 15 cm för att komma in. Och det har man då löst med ett trappsteg och en jättestor ramp som är designad med ganska stora åthävor. Den är väldigt lång ramp, den är väldigt kraftigt utformad. För mig när jag såg detta foto så tänkte jag att det där hade man ju kunnat löst på andra sätt. Bara genom att jobba med platssättningen. Det syns inte riktigt på fotot här, men det är gott om plats utanför. Men här tror jag att det är ett tankemönster som kommer igen, som vi har haft under många års tid. Att vi tänker på norm och avvikelse. Att vi löser det här med ett trappsteg för de allra flesta som klarar att ta ett trappsteg. Och för de som kommer med barnvagn eller rullstol eller vad de nu har för anledning att behöva en ramp. Det löser vi med det här särskilda fallet med rampen längs med väggen. När vi blickar framåt så tror jag att det blir viktigt att på riktigt utmana det här tankemönstret av norm och avvikelse. Universell utformning förutsätter ju ett mångfaldstänkande för att fungera, som jag ser det. Och då är det viktigt att vi inte heller bara fokuserar på människor med funktionsnedsättning, utan att vi talar ut att ojämlikhet har många grunder. Och där kan intersektionalitetsbegreppet hjälpa till. Nästa. Det här är från en kollega på designvetenskaper i Lund. Anders Varell heter han. Det är en figur med fem ringar staplade på varandra. I den innersta så står det verktyg. Och sen är det fem bubblor sammanlagt. Men de här verktygen är ju en del av nästa bubbla. De metoder som jag har för att använda verktygen. Men de metoderna är ju en del av designprocesser eller processer överhuvudtaget. Och de processerna är en del av nästa bubbla. Mindset eller tänkesätt. Och de tänkesätten påverkas av den yttersta bubblan. Kultur. När vi jobbar med universell utformning så tror jag det är viktigt att fokusera på alla fem av de här ringarna. Att vi tänker att det handlar om att jobba hela vägen från kultur till verktyg. Visst, vi behöver verktyg och metoder, men vi har redan mycket verktyg och metoder kopplat till tillgänglighet och användbarhetsbegreppet. Men jag tror ju att vi ska universell utformning på allvar kunna växa fram i Sverige, så kommer det också att kräva en kulturomdaning. Nästa. När jag lyssnar på hur man pratar om design i samhället, så tycker jag att det håller på att ske ett skifte. Under många års tid så har vi pratat om design som yta och färger och finish. Men det blir mer och mer att vi hör designbegreppet kopplat till hållbar utveckling som ett sätt att lösa komplexa sociala problem och så vidare. Så ja, vi håller på att gå bortom det här med yta och finish. Jag har med en bild här. Med sex staplar
där den lägsta är till vänster, den högsta är till höger. Det bygger på en undersökning som gjordes i Danmark. Den första kom 2001 och sen har det gjorts uppföljande studier som de här sex staplarna är till att tänkta att illustrera. Till vänster har vi icke-design. Att design är inget som vi fokuserar på systematiskt. Nästa steg, lite högre då, den stapeln. Design som formgivning. Att design används som finish, som formgivning, som styling. Nästa steg efter det är design som process. Att design är ett integrerat element i alla utvecklingsprocesser. Och det fjärde steget då, design som strategi. Design är ett nyckelelement i vår strategi. Och det är en undersökning som man gjorde i danska företag där man undersökte hur de förhåller sig till designbegreppet. Efter att den släpptes 2001 så har det kommit flera olika förslag på, ja men är det inte fler steg efter det här med design som strategi? Och jag har med två stycken här. Där nummer 5 är design som systemskifte, som transformering, som systemförändring. Att design är ett sätt att förändra system, till exempel för att lösa komplexa sociala problem. Det sjätte är design som kultur. Design som ett gemensamt tankesätt, som ett sätt att lyssna, som ett sätt att innovera och som ett sätt att leda. Och jag skulle vilja fästa blicken vid det här sjätte. Om nästa. Jag gillar verkligen det sättet att uttrycka sig, vad design kan handla om. Att det inte bara är yta och finish, utan det är ett gemensamt tänkesätt. Att det är ett sätt att skapa nytt. Att det är ett sätt att lyssna efter vad som är viktigt. Och ett sätt att leda. Och alla de begreppen tycker jag att också blir bra att tänka när det gäller universal design. Eller universell utformning. Nästa. Så, du kan ta fram alla sju. En sammanfattning av vad jag har berört då. Att universell utformning handlar först och främst om jämlikhet. Att flexibilitet öppnar upp för olikhet. Att alla är en given men knepig målgrupp som måste fyllas med innehåll. Och därför är samskapande nödvändigt. Och att samskapande hjälper också till med att bli specifik. Angående vilken flexibilitet som behövs. Det är ofta en väg till bred användning. Universell utformning är ett proaktivt förhållningssätt. Att det handlar om att göra rätt från början. Och att universell utformning, att den ingår i en helhet tillsammans med tillgänglighet och användbarhet. Där samtliga tre behövs. Och den sjunde och sista, att undvika att skapa en känsla av vi och dem. Och att intersektionalitet erbjuder tankar och metoder för att hantera ojämlikhet, att ojämlikhet har många grunder. Nästa. Om ni vill läsa mer om universell utformning så har vi två spännande doktorander på Certec just nu. Som precis förra sommaren la fram sina licensiatavhandlingar. Den ena är Lilian Müller som arbetar med stadsutveckling och ställer sig frågan, vem bygger vi för? Där hon har undersökt både i det byggda, i det färdigställda, men också i styrdokument, tävlingsbidrag till arkitekttävlingar, gestaltningsprogram och så vidare. Vilka människor framträder där och hur? Vem bygger vi för? Är den fråga hon ställer sig. Hennes uppsats finns på Certex webbsite och är lätt att hitta. Och nästa, tack. Nästa är Emil Ertman. Där han har arbetat mycket med universell utformning. Hur det håller på att ta plats både som princip och praktik. Och hur det förstås och praktiseras i Sverige. Emil försvarade också sin licensiatuppsats precis förra sommaren och hans avhandling finns också att ladda ner. Emils arbete är en del av en samverkan som vi har just nu mellan Funktionsrätt Sverige och Certec. Om du tar nästa. För nästa vecka händer det en viktig sak. I
projektet rätt från början, så har vi under flera års tid, framförallt från Kunskap Sverige men också i samverkan med Certec, jobbat på olika sätt med att stötta framväxten av universell utformning i Sverige. Och nästa vecka, den 22 september, lanseras ett processstöd, en guide för universell utformning. Och i guiden beskrivs universell utformning som ett processinriktat samskapande arbetssätt för ett mer inkluderande samhälle. Ett arbete som behöver inkludera användare som annars riskerar att hamna utanför. Det finns på webbplatsen rattfrånborgan.ni. Det ska bli väldigt spännande att se den lanseringen nästa vecka. Nästa, tack. Detta är min sista bild. Jag brukar ha med den här bilden när jag introducerar universell utformning för våra designstudenter. För dem så är det obligatoriskt att läsa universell utformning, både kring tankesätt, teorier och förhållningssätt, men också att genomföra konkreta projekt. Och när jag introducerar universell utformning för dem för första gången, så brukar jag med den här bilden. Det är en Müllerbild från London, där det är ett myller av människor och design tillsammans. Och ovanför så står det att med design och teknik kan vi hylla att det finns oändligt många sätt att vara i världen. Och när jag tänker på de designstudenter som vi möter varje höst, när vi möter en ny kull, så det ger mig väldigt gott hopp för framtiden, måste jag säga. De generationer som växer upp idag är så mycket mer vana vid att människor är olika. Vi brukar i våra kurser ganska snabbt kunna hoppa bortom det här med varför det är viktigt. De köper att universell utformning och andra tankesätt och strategier behövs för att kunna jobba med mångfald i samhället. Så vi brukar ganska snabbt kunna hoppa vidare till hur och hur man kan göra, hur man kan arbeta konkret med universell utformning. Mm. Då får vi se om det har kommit in några frågor, Malin. Tack så mycket för mig så länge. Stort tack, Peo. Då ska vi se, här kommer faktiskt, jag skulle precis säga att det är inga frågor, men då proppar det in här. Från Josefin Hagström som frågar, hur kan vi använda oss av universell design när vi ska ta fram nya tjänster, till exempel e-tjänster? Mm. Det är en utmärkt fråga, tycker jag. Universell utformning. Nu har jag ju haft ganska många fysiska exempel. Eftersom jag själv använder rullstol så blir det det. Det är jättebra att det kommer en fråga som handlar om någon helt annan aspekt. För universell utformning handlar ju om all design. Och, både digital och fysisk. Och hur det går att använda universell utformning. Jag skulle säga att det finns kopplat till det som växer fram runt webbtillgänglighet nu, så finns det ju där både krav och förväntningar på hur det färdigställda ska se ut. Om man ser på universell utformning som att det handlar om ett tänkesätt, att det handlar om ett förhållningssätt, så handlar det mer om att i designprocesserna få in det. Det handlar inte om att bryta ut och göra något särskilt av det, utan mer hur går det att få in det här tänkesättet, förhållningssättet i helt vanliga designprocesser. Och då, om det då handlar om tjänstedesign, så jag skulle säga att det handlar mer om att fundera på hur arbetar vi idag och hur kan vi vidareutveckla, hur kan vi dra in sånt som har med mångfaldstänkande att göra i det som vi redan gör idag. Snarare än att bryta ut och kanske göra annorlunda vissa dagar i veckan eller så. Att det handlar om att få in det här mångfaldstänkandet i allt som görs. Och där skulle vi vilja peka tillbaka på den guide som Funktionsrätt Sverige och Rätt från början-projektet släpper nästa vecka. Att där är ju en bra startpunkt, tycker jag. I den så finns det med exempel på användarmedverkan och annat. Men jag skulle vilja säga att mycket finns redan. Det handlar mer om hur vi knyter ihop det, vad vi lyssnar efter som viktigt. Det finns sedan länge metoder för användarmedverkan, som att få igång ett samskapande. Så det är mer att, som jag ser det, så är det mer att alltihopa det här görandet hamnar ju in i en lite annan inramning
om vi utgår från universell utformning som ett sätt att få in mångfald och att ta höjd för att människor är olika. Fint. Josefin tackar för svaret, skriver hon här. Och vi har också fått en kommentar från Lena Sisej som är en av föreläsaren eller workshopledarna så småningom, som tyckte att det var fantastiskt bra förklarat vad det handlar om. Så att det verkar som budskapet har gått fram väl. Vi har öppet för fler frågor, så skicka gärna in. Jag kan ställa en fråga, för du har ju som sagt förklarat mycket vad det handlar om och en strävan till vad vi behöver göra. Jag funderade på den här designmognaden. Hur tycker du att den ser ut rent praktiskt i Sverige idag bland kommuner och regioner? Och jag vet inte om jag har något precis svar på det. Men jag kan säga att i mina dagliga kontakter, vilka är det som jag dels vänder mig till ganska aktivt, men också vilka hör av sig med frågor till mig, då är det väldigt mycket kommuner. Där vi har ett starkt policytryck på plats redan i Sverige med funktionshinderpolitiken, men också utanför funktionshinderområdet. Till exempel inom politik för gestaltade livsmiljöer, det vill säga den nationella arkitektur- och designpolitiken. Även där finns ju universell utformning med. Så jag märker ju att det är fler och fler kommuner där man på politisk nivå fattar rätt så skarpa beslut om att ja, men det här med universell utformning, det låter bra, det kör vi på. Och sen är då nästa, ja, men hur gör man då? Och hur kan tjänstepersoner i organisationen kroka arm med politikerna och gå brett fram? Som en av de som jobbar som jämlikhetsstrateger ute i en av kommunerna som jag har kontakt med uttryckte det. Det här att kunna kroka arm för att gå brett fram. Därför jag brukar lyfta fram kommunerna som särskilt viktiga just av den anledningen. Det är så mycket av det som medborgarna möter som är just kommunala verksamheter. Mm. Vad pekar de på för utmaningar då i era kontakter? Att gå från ord till handling. Jag gjorde intervjuer med några kommuner för ett drygt år sedan, ett och ett halvt år sedan. Och där var fem mönster som kom fram. Kring fem utmaningar men också fem potentialer. Fem tankeskiften kanske vi kan säga. Och rätt många av dem har jag berört idag. Det här att gå från retroaktiv till proaktiv, att få med även när det gäller ekonomi, att inte att få bort särtänkandet. Tillgänglighet ibland kan ju framstå som något extra, lite lyx nästan. Och en av dem jag intervjuade kommenterade att hon brukar få kommentarer om att ja, men du borde ha en budget för detta. Och då hon liksom får säga att ja, men det här behöver ju in i alla budgetar för att det ska funka. Så där är väl det här med norm och avvikelse, att behandla funktionshinderfrågor som något separat från kulturell bakgrund, från genus och så vidare, och jämställdhetsfrågor. Där är någonting som vi bör fortsätta att jobba med. Och det var något som de intervjuade pekade på, just den här utmaningen, att hur får vi då ihop det här till helheter? Så att vi inte jobbar med varje fråga separat. Precis, så att det blir universellt och det går igenom i alla spår. Har du något sista tips du vill skicka med oss, Peo? Jag tror jag skulle vilja lyfta fram en sak som jag inte sa på sista bilden. Och det är att för 2-3 år sedan så frågade jag våra designstudenter efter att de hade gått dels en kurs i universal design teori och en kurs en projektkurs för universell utformning. Så på slutet frågade de om ni skulle sätta ett ord på universell utformning, vilket skulle det då vara? Och då är det ju personer som är 22 till 25 år gamla ungefär kanske. Och de sa ett ord som har stannat för mig. De sa det på engelska. Togetherness, tillsammanshet. Det har stannat i mig. Det som var intressant med det var att
det var inte ett ord som jag hade använt själv tidigare. Utan för mig var det ett ord som, det var ett ord som de själva, liksom, när de skulle säga, vad kännetecknas av? Tillsammanshet. Och det kanske är ett ord att ta med sig inför den fortsatta dagen, tänker jag. Jättefint slutord, tillsammanshet. Så med det så ska vi tacka dig så jättemycket, PO, för din dragning. Och den kommer ju som sagt att finnas tillgänglig efteråt också. Jag tror den är väl värd att gå tillbaka och titta på igen. Det var så mycket tips och idéer och inspiration. Stort tack för din medverkan här idag. Tack.